Välkommen till det här avsnittet. Jag är verkligen glad att du har valt att vara här idag. Låt mig ställa en enkel fråga. Vill du kunna prata svenska på ett tydligt och naturligt sätt? Även om du precis har börjat är det helt okej. Om ditt svar är ja, då är du på rätt plats. Stanna kvar med mig, för jag har något hjälpsamt att dela med dig. I det här avsnittet kommer vi inte att fokusera på svåra grammatikregler. Vi kommer inte att använda komplicerade ord. Istället kommer vi att lära oss att prata svenska steg för steg. Långsamt, tydligt och med självförtroende. Kanske tänker du, min svenska är inte så bra. Jag glömmer ord. Jag gör misstag. Jag känner mig nervös när jag pratar. Det är helt normalt. Att prata bra betyder inte att prata perfekt. Det betyder att uttrycka dina idéer med enkla ord, tydliga meningar och mer självförtroende varje dag. Du behöver inte prata snabbt. Du behöver inte låta som en infödd talare. Du behöver bara prata på ett enkelt och smart sätt och jag är här för att hjälpa dig. I det här avsnittet hittar du enkla tips och korta, meningsfulla berättelser. De kommer att hjälpa dig att prata mer naturligt. Du kommer att lära dig hur du använder de ord du redan kan. Hur du ställer enkla frågor och hur du talar tydligare. Och det viktigaste är att du bygger upp ditt självförtroende. Även om du gör misstag kommer du att känna dig starkare och mer bekväm. Steg för steg kommer du att börja prata svenska mer naturligt i din vardag. Så, är du redo? Då börjar vi. Kapitel 1. Börja enkelt. Prata smart. Här är en viktig idé. Du behöver inte svåra ord för att prata svenska bra. Det som är viktigt är hur du använder enkla ord. Många tror att stora eller komplicerade ord gör dem smarta. Men i verkligheten är det viktigaste att bli förstådd. Personer som talar bra använder ofta enkla ord eftersom de vill att andra ska förstå. Tänk på dessa enkla ord. Gå, komma, äta, prata. De är små ord, men de är mycket användbara. Du kan använda dem varje dag. Nu går vi. Vill du komma? Kan vi äta något? Kan vi prata en stund? Dessa meningar är enkla, men de är riktiga och används i vardagen. Nu ska jag berätta en kort historia. Det var en student som hette Leo. Han ville lära sig svenska, men han trodde att han först måste lära sig svåra ord. Så han spenderade mycket tid på att försöka memorera avancerad vokabulär. En dag gick han till ett café och träffade någon som pratade svenska.
Han ville börja prata, men han kunde inte. Orden han hade lärt sig var för svåra och han visste inte hur han skulle använda dem. Han kände sig fast och lite generad. Senare pratade han med sin lärare. Läraren frågade: "Kan du ordet gå?" Leo svarade: "Ja." "Och äta?" "Ja, det kan jag också." Läraren log och sa: "Då kan du säga: nu går vi och äter." Leo upprepade: "Nu går vi och äter." Läraren nickade och sa: "Det räcker." Så börjar man. Från den dagen ändrade Leo sitt sätt att lära sig. Han slutade fokusera på svåra ord. Istället började han använda enkla ord i hela meningar. Han började säga saker som: "Jag gillar kaffe." "Kan vi prata?" "Kom hit." "Vill du äta pizza?" Lite i taget blev det lättare. Folk förstod honom. Han fick mer självförtroende. Efter en kort tid kunde han ha små samtal på svenska. Det är kraften i enkla ord. Nu är det din tur. Då här är en liten övning du kan göra idag. Välj 5 enkla ord som du redan kan. Skriv 3 korta meningar med varje ord. Säg dem högt. Upprepa dem varje dag. Du kommer att märka något intressant. Ju mer du pratar, desto mer bekväm blir du. Och långsamt kommer du att känna dig mer naturlig och säker när du använder svenska. Kapitel 2. Långsamt är tydligt. Tydligt är smart. Många som lär sig språk tror att man måste prata snabbt för att prata bra. Men det är inte sant. När du pratar för snabbt gör du ofta fler misstag. Dina ord blir otydliga och andra kanske inte förstår dig. Att prata långsamt hjälper dig att vara lugn. Det ger din hjärna tid att tänka. Din röst blir tydligare. Och det är vad bra kommunikation egentligen handlar om. Låt mig berätta en kort historia. Det var en tjej som hette Lina. Hon ville verkligen prata svenska som en infödd talare. Hon tittade på videor och lyssnade på människor som pratade snabbt. Hon tänkte: jag måste prata så också. Så hon försökte. Men när hon pratade såg folk förvirrade ut. Hennes ord kom för snabbt. Vissa ljud var otydliga. Hon blev nervös och hennes röst började skaka. En dag skulle hon prata framför sin klass. Hon försökte säga allt väldigt snabbt. Hon stannade inte. Hon andades inte ordentligt. När hon var klar log läraren och sa: Lina, dina idéer är bra. Men du pratar för snabbt. Om du vill att andra ska förstå dig, sakta ner. Ta små pauser.
Det rådet stannade kvar i hennes tankar. Senare samma dag stod Lina framför en spegel. Hon tog ett djupt andetag och sa tyst: Jag heter Lina, jag gillar musik. Och sedan sa hon det igen, men långsammare. Jag heter Lina, jag gillar musik. Den här gången märkte hon något annorlunda. Hennes röst var lugnare. Orden var tydligare. Hon kände mer kontroll. Några dagar senare pratade hon igen i klassen. Den här gången tog hon det lugnt. Hon gjorde pauser mellan meningarna. Hon andades. Och något förändrades. Alla förstod henne. Efter lektionen sa en elev: Du pratar väldigt tydligt. Det är lätt att förstå dig. Det var då hon förstod något viktigt. Att prata långsamt är inte en svaghet. Det är en styrka. Nu är det din tur. Välj 3 enkla meningar. Jag vill lära mig svenska. Jag gillar den här låten. Vad gör du? Stå framför en spegel och säg dem långsamt. Ta din tid. Upprepa dem varje dag. Kom ihåg, du behöver inte prata snabbt. Du behöver prata tydligt. Var lugn, så blir dina ord starkare. Kapitel 3. Lär dig genom att upprepa som riktiga talare. Nu ska vi prata om ett mycket enkelt men kraftfullt sätt att förbättra din talförmåga. Många tror att de alltid måste skapa nya meningar. Men det finns ett annat sätt. Du kan lära dig genom att upprepa. Ja, att upprepa är en smart metod. Lyssna på hur människor pratar. Lägg märke till deras ord, deras ton och deras rytm. Försök sedan säga samma mening på samma sätt. Den här metoden kallas ofta shadowing. Du hör en mening och sedan upprepar du den så likt som möjligt. Så här lär sig barn att prata. Det är också så du lärde dig ditt första språk. Och det fungerar väldigt bra när du lär dig svenska. Här är en historia. Det var en kille som hette Mylan. Han ville prata svenska, men han visste inte hur han skulle börja. Han kunde några ord, men han kunde inte skapa meningar. Han kände sig fast och osäker. En dag visade hans vän honom en kort och enkel video. Det var en liten konversation. Hej, hur mår du? Jag mår bra. Och du? Jag mår också bra. Meningarna var enkla. Rösterna var tydliga. Mylan tittade på videon många gånger. Sedan började han upprepa meningarna. I början var hans röst svag. Han var osäker. Men han fortsatte. Varje dag upprepade han samma meningar.
Sakta blev hans röst starkare. Orden kändes mer naturliga. Efter en vecka kunde han säga hela konversationen utan att tänka. En dag i klassen kom läraren in och sa: Hej allihopa, hur mår ni idag? Rummet var tyst. Men Milan log och svarade: Jag mår bra, och du? Läraren log tillbaka. Klassen märkte det. Det var ett litet ögonblick, men ett mycket viktigt ögonblick. Det var dagen då Milan pratade utan rädsla. Och allt började med enkel repetition. Nu är det din tur. Hitta en kort video på svenska. Lyssna på en mening. Pausa. Upprepa den. Gör det igen och igen. Du kan också använda enkla meningar som: Vill du följa med mig? Kan vi prata en stund? Det låter bra. Jag är inte säker. Det är intressant. Säg dem högt många gånger tills de känns naturliga. Du kan också spela in din röst. Lyssna på den. Jämför med originalet. I början kan det kännas konstigt. Det är helt okej. Fortsätt öva. Lite i taget kommer ditt tal att bli mjukare, tydligare och mer självsäkert. Kapitel 4. Ställ enkla frågor. Prata mer. När du lär dig ett nytt språk tänker du ofta: Vad ska jag svara? Eller vad är rätt mening? Men här är något viktigt. Att prata handlar inte bara om att svara. Att ställa frågor är också ett starkt sätt att kommunicera. När du ställer en fråga deltar du i samtalet. Du visar intresse. Du visar att du tänker och lär dig. Vissa känner sig rädda för att ställa frågor. De är oroliga för att göra fel. De tror att andra kanske skrattar. Men bra elever är inte tysta. De frågar, även om frågan är enkel. Låt mig berätta en historia. Det var en elev som hette Nor. Hon gick i en svenska klass. Hon förstod mycket, men hon pratade nästan aldrig. Hon var rädd för att säga något fel. En dag ställde läraren en fråga till klassen. Ingen svarade. Rummet var tyst. Efter några sekunder räckte Nor långsamt upp handen. Hon gav inget svar. Istället frågade hon: Varför är pojken ledsen i berättelsen? Klassen tittade på henne. Läraren log och sa: Det är en väldigt bra fråga. Nor kände sig nervös, men också stolt. Hon hade pratat. Hon hade tagit ett steg framåt. Nästa dag ställde hon en ny fråga. Och nästa dag igen. Varje gång blev det lite lättare. Hennes röst blev starkare. Hennes rädsla blev mindre. Det var hennes vändpunkt. Här är några enkla frågor du kan använda.
Kan du säga det igen, tack? Hur säger man det här på svenska? Varför använder vi det ordet? Är det här rätt? Kan du förklara det för mig? De är korta och enkla, men mycket användbara. De hjälper dig att lära dig snabbare och håller samtalet igång. Nu är det din tur. Välj 3 frågor. Skriv ner dem. Öva på att säga dem högt. Du kan använda dem i klassen, med en vän eller när du studerar själv. Till exempel kan du fråga dig själv: hur säger jag det här på svenska? Kan jag säga det på ett annat sätt? Ju fler frågor du ställer, desto mer pratar du. Och ju mer du pratar, desto snabbare blir du bättre. Kapitel 5. Användbara fraser för vardagligt tal. Nu ska vi lära oss något enkelt och väldigt hjälpsamt. I det här kapitlet kommer du att lära dig korta fraser som du kan använda varje dag. De är lätta att komma ihåg och de gör att ditt tal låter mer naturligt. Du behöver inte många ord för att prata bra. Ibland räcker en kort mening. Tänk på dessa fraser som verktyg. Du kan använda dem i många olika situationer. Här är 5 användbara fraser. Det är intressant. Jag ska tänka på det. Det beror på. Jag är inte säker. Det funkar för mig. Låt oss titta på dem en i taget. 1. Det är intressant. Du kan säga detta när någon berättar något nytt. Exempel. Jag besökte en ny stad. Det är intressant. Det visar att du lyssnar och är uppmärksam. 2. Jag ska tänka på det. Använd detta när du behöver tid innan du svarar. Exempel. Vill du följa med oss imorgon? Jag ska tänka på det. Det låter artigt och naturligt. 3. Det beror på. Använd detta när svaret inte är enkelt. Exempel. Är det lätt att lära sig svenska? Det beror på. Om du övar, ja. Den här frasen är väldigt vanlig i riktiga samtal. 4. Jag är inte säker. Använd detta när du inte vet svaret. Exempel. Kommer det att regna imorgon? Jag är inte säker. Det är bättre att säga detta än att vara tyst. 5. Det funkar för mig. Det betyder ungefär okej eller jag håller med. Exempel. Vi träffas 5:00. Det funkar för mig. Det är vänligt och lätt att använda. Nu, vad kan du göra? Välj 2 eller 3 av dessa fraser. Säg dem högt. Använd dem i din dagliga övning. Försök att använda dem när du pratar eller tänker på svenska. Lite i taget kommer de att kännas naturliga. Och ditt
tal kommer att bli enklare och mer självsäkert varje dag. En kort historia om övning. Och det var en elev som hette Theo. Han hade studerat svenska i några månader. Han kunde läsa enkla texter, men det var fortfarande svårt att prata. Oftast sa han bara små ord som ja, nej eller okej. Han ville säga mer, men han visste inte hur. En dag tittade han på en kort video. Den visade två vänner som hade en enkel konversation. Ska du gå ut? Ja, det låter bra. Vill du äta något? Jag ska tänka på det. Meningarna var korta och enkla, men de kändes verkliga. Theo bestämde sig för att skriva några fraser i sin anteckningsbok. Det är intressant. Jag ska tänka på det. Det beror på. Jag är inte säker. Det låter bra. Han övade på dem varje dag. Han sa dem högt om och om igen tills de kändes naturliga. Nästa dag i klassen frågade läraren honom: Vill du göra din uppgift nu eller senare? Theo låg och sa: Jag ska tänka på det. Några elever skrattade lite, men på ett vänligt sätt. Och de var glada att han pratade. Senare frågade en klasskamrat: Vill du gå ut efter lektionen? Theo svarade: Det låter bra. Den dagen var speciell för honom. Han använde inga svåra ord. Han pratade inte perfekt, men han pratade mer än tidigare och det var ett stort steg. Nu är det din tur. Välj 2 eller 3 enkla fraser som du gillar. Öva på dem framför en spegel. Försök att använda dem i en riktig konversation den här veckan. Du kan också skapa en liten dialog själv. Vill du titta på en film? Det beror på filmen. Kanske en komedi. Jag är inte säker. Jag ska tänka på det. Gör det roligt. Öva ofta. Du kommer att bli bättre snabbare än du tror. Kapitel 6. Du behöver inte vara perfekt. Nu kommer vi till den viktigaste idén av alla. Du behöver inte vara perfekt för att prata svenska bra. Du behöver inte långa meningar. Du behöver inte perfekt grammatik. Det du behöver är mod, tydlighet och övning. Här är en historia. Och det var en kille som hette Lukas. Han var 17 år gammal. Han hade lärt sig svenska i skolan, men han pratade nästan aldrig. Han tänkte ofta: Min svenska är inte bra. Jag kommer att göra misstag. En dag sa hans lärare: Nästa vecka ska alla prata i 1 minut. Du kan prata om vad du vill. Håll det enkelt. Lukas blev nervös. Han var rädd för att glömma sina ord. Han var rädd att andra skulle skratta. Men den kvällen kom han ihåg något som läraren ofta sa.
Du behöver inte vara perfekt. Du behöver bara försöka. Så Lukas skrev 5 enkla meningar. Jag heter Lukas. Jag gillar att rita. Jag lär mig svenska. Jag övar varje dag. Jag tror på mig själv. Han övade på dem om och om igen. Framför spegeln, med sin lillebror. Tyst först, sedan högre. Dagen för hans tal kom. Han var fortfarande nervös, men han reste sig upp och började prata. Han sa sina 5 meningar långsamt och tydligt. När han var klar applåderade klassen. Läraren log. En elev sa: "Det var riktigt bra." En annan sa: "Du pratade väldigt tydligt." I det ögonblicket kände Lukas sig stolt. Han pratade inte perfekt, men han pratade med mod. Och det var tillräckligt. Nu, tänk på dig själv. Kanske känner du dig nervös ibland. Kanske tvekar du. Det är okej. Du lär dig. Du försöker. Det betyder att du går framåt. Vänta inte på att bli perfekt. Börja med de ord du kan. Säg enkla saker. Prata steg för steg. Var modig. Var tydlig. Prata från hjärtat. Vad du har lärt dig. Låt oss snabbt komma ihåg de viktigaste idéerna. Använd enkla ord. Prata långsamt och tydligt. Lär dig genom att upprepa. Ställ frågor. Använd användbara fraser. Och viktigast av allt, var modig, inte perfekt. Nu är det din tur att fortsätta. Om den här lektionen hjälpte dig, dela den med andra. Och glöm inte att lägga märke till dina egna små framsteg, dina egna speciella ögonblick när du pratar med självförtroende. Din resa har redan börjat.